Jag vet inte om ni hör varningssirenen som ljuder, men vi kände en lätt gungning och sen kom beskedet att en tsunami är på väg in mot kusten. 到達時間よりかなり遅れてるけど、ちょっと様子見て、調整本部にちょっと津波の関係聞きます。はい。 För bara några dagar sedan var Sendai på den japanska östkusten en vanlig industristad med nästan 1 miljon invånare. Nu är de här leriga fälten vad som återstår av stans huvudgator och invånarna befinner sig mitt i en händelseutveckling ingen kan påverka. Mori no sato de zutto jishin kita toki kara itette. Just nu fick jag också precis ett annat nyhetsmeddelande som säger att 2000 döda har hittats vid kustlinjen i Miyagi. Det är vad den här provinsen kallas. Och det berättar en hel del om kaoset och osäkerheten som råder i det här området just nu. Very hard work. A lot of people die. A lot of dead people? Yes. Och just när de här bilderna tas kommer nya uppgifter om allvarliga problem med kylningen av en reaktor i Fukushima och en explosion. Efter larmet mäts strålningen här var 10:e minut för att snabbt kunna evakuera. Den överhettade reaktorn ligger bara omkring 10 mil bort. Men mätresultaten lugnar. Stora delar av Sendai har krossats, bara försvunnit och tiotusentals hem har utplånats. Och det hopplösa jobbet med att röja upp i bråten har bara börjat. Och en återuppbyggnad känns väldigt avlägsen. Räddningspersonalen spanar efter den 3 meter höga tsunamin som visserligen aldrig kommer. Men även om vågen inte nådde fram till fälten där bilar och husrester ligger fastkilade i gyttjan så blir letandet efter överlevande allt mer resultatlöst. My team. About today, yesterday, five. Today, one. Den japanska kusten är lika osäker och oviss när vi lämnar katastrofområdet, för då har ännu en kärnkraftsreaktor i området överhettats.